Hej och välkommen till en helt ny video på min kanal. I denna video så tänkte jag faktiskt be lite om ursäkt, eller vad jag ska förklara det som. Eftersom att igårdagen kom det inte upp någon video. För dig blir det gårdagen. För mig blir det några extra dagar. Jag har inte kunnat lägga upp några videos på min YouTube-kanal den dagen. Den eller de dagarna. Jag är inte riktigt säker hur det här problemet kommer kvarstå, men när jag skulle lägga upp massa videos förut så märkte jag att det inte gick. YouTube ville inte ta emot videosarna som jag hade skapat liksom. Det blockerades direkt och jag kunde inte lägga upp, jag kunde inte uppdatera liksom någonting liksom. Allt var helt blockat liksom. Så jag kunde inte riktigt skapa videos, eller jag kunde skapa videos och sådär, men liksom typ jag kunde inte lägga upp dem på YouTube liksom. Så lite tragiskt tycker jag faktiskt att det hände under all stress som faktiskt var just då. Men förhoppningsvis nu, så efter den här videon kommer upp, så fungerade den troligtvis nog. Jag hoppas verkligen att det kommer fungera felfritt med tiden just nu, eftersom att det är så extremt mycket stress för mig redan nu. Men i alla fall, jag ber om ursäkt för det här, att det blev lite, ja, att det blev lite offline-sak det här. Att det var en dag som, en eller några dagar där jag inte kunde lägga upp video. Men det var faktiskt inte mitt fel som sagt var. Det var nog YouTube, så det kanske var en bugg eller någonting. Men i alla fall, det var allt för denna video. Jag hoppas att ni gillar den och tar emot min ursäkt. Så kommande dagar så ska jag fixa upp så det kommer videos varenda dag. Om det är så att, ja, från och med den här videon dyker upp på min kanal då. Men vi hörs då. Hej!